i alla sidor i Moodle och egentligen överallt där du ser den här editeringslådan, där kan du bädda in olika typer av externa element. Och dessa externa element kan till exempel vara slideshare-presentationer, det vill säga alla ställen där vi hittar någon typ av share och embed. Det kan vara en video från YouTube, dela, bädda in. Det kan också vara en interaktiv sida från GeoGebra. Nu har jag kopierat in SlideShare-koden och jag går till sidan och innehåll. Jag väljer redigera HTML-koden och klistrar in den här koden. Jag går alltså till bädda in HTML, kopiera till urklipp och klistrar in. Uppdaterar. Jag sparar och visar och nu ser vi hur eleven kommer att se materialet. Du kan också skriva egen text här mellan dessa element om du vill. GeoGebra arbetsbladet fungerar interaktivt här.